42,43 eller 42,39 i MATI2C. Efter en hastighetskontroll på en motorväg sammanställdes följande histogram. Beräkna medelvärde och standardavvikelse för hastigheten. Kom ihåg när det är en histogram så ni måste ta den klassmedianen. Okay? Så det är i mitten av den klassen. Så 50 plus 60 är 70. Jag räknade direkt. 50 plus 70 dividerar med 2 är 60. Så här är det 60. Här är 80. 90. 20. 60, 80, 100, 120, 140. Så skriver vi det i vår meny. Vi måste delete. Förlåt. Det är mycket här. Okej, nu har vi 60, 80, 100, 120. Sen 140. Den kan vi använda. Sen tar vi hur många bilar är det, frekvensen. Då har vi 5 stycken, det första. Och sen har vi 20 stycken. Sen har vi 55. Och sen har vi 40. Sen har vi 5 igen då. Då så. Och då ska vi kalkylera. Så här. Kalk. F2. Två variabel. Men ni måste titta set innan. Så är det list 2 fortfarande. Det är okej. Okay. Så exit. Två variabel. Så har vi 103,2 kilometer i timmen. Ja, medelhastigheten då. Och 17,6. Ja, det varierar mer eller mindre 17,7 kilometer i timmen. Man kan se där då att om man har ärendbok här, de använder 20 kilometer. Att de flesta som åker i alla fall, om man säger så, är 103 och vi har 110 eller 100 på vägen nu, säger jag. Och plus minus 20 då, om man säger så. Så 127, den första. Efter 103 så det nästa, 120. De är här då. Eller mindre till och med. 80 till exempel, minus 20, 80, 85. Så det är okej, det är inte så långt. Det är några som åker, i alla fall, fortare 110. Och det här är ganska stor spridnings. Jag skulle vilja se mindre spridning då. 5, 10. Så det är lite jämnare. Det är så farligt ändå att åka för sakta. Det här är för sakta. Och det är farligt också att åka för fort. Här är det okej. Som ni ser här. Och ni ser, man ser här också. Det är några som sticker ut i alla fall. De här. 5 stycken och 5 stycken här. Här är lite. Som ni ser. Ja, jag börjar bara analysera. Förlåt mig.